Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Med endast 6 omgångar kvar i SHE, handbollsdamernas elitserie, så står det nu klart med stor sannolikhet att IF Hälton får inrikta sig på att kvala för att få chansen att vara kvar i högsta ligan nästa säsong. Igår, den 4 februari, så förlorade Hälton en viktig hemmamatch mot Eslöv med 20-24. Ja, en relativt bra match från vår sida tycker jag. Vi får ihop försvaret bättre än på länge och anfallsmässigt kommer vi faktiskt till goda läge, men skillnaden idag tycker jag är ju våra brända frilägen. Helt enkelt, det är ju det som skiljer lagen åt idag. Och det är små marginaler i den här sporten och som sagt, gamla klischéer, men så var det lite grann idag tycker jag. Jätteladdade spelarna från start här, en del nästan lite överladdade till och med. Ja, absolut. Jag var ju helt övertygad om att de skulle komma laddade och redo för matchen. Det var jag helt övertygad om att de skulle göra. Det är ju vår hemmaplan och vi kämpar ju för att börja ta in lite poäng. Så att så var det. Och det gjorde de ju väldigt bra. Vi fick ju lite utvisningar där i början som var lite kanske onödiga. Men tycker jag faktiskt att besluten kanske inte var riktigt så som jag hade dömt om jag hade varit på den sidan planen. Men så är det ju. Karin, tuff start, del tappade bollar, Frida 2 gula kort efter 15 minuter, nyckelspelare i försvarsspelet. Ja, precis. Jag menar, och även om Frida, vi fick ju börja använda henne bara framåt. Men vi fick ihop ett bra i försvaret med Emmy och Ida, så att det gick ju bra efter det. Karin var ju kanske inte lite nervig i början där, viktigt, och hon har ju en roll. Hon ska ju bära laget lite grann och det tar hon på fullaste allvar, så att, och det blir ju så ibland. 11-11 i paus där, men sen kommer det en start utav Eslöv här som, ja, ni får jobba i motvinsan. Jo, de börjar få lite enkla lägen här på mittsexan, alltså men vi kommer ju starkt tillbaka 2 gånger tror jag där i halvleken och kämpar oss hela tiden tillbaka i spelet och som sagt skapar fina lägen att liksom, faktiskt ta över matchen lite grann, men tyvärr lyckas deras målvakt stoppa oss i friläge, kontringsläge, goda lägen utsida. Så att det är lite det som svider lite grann idag, att vi faktiskt skapar lägena för att ta den här matchen tycker jag. Jag tycker vi gör det bra bakåt egentligen hela matchen igenom och tar oss det mycket bra lägen framåt, men vi bränner alldeles för mycket. Vi har inte råd att bränna så fina lägen som vi får då. Du har gjort med länge i laget här och var det varit, blev det för mycket skillnader här till den här säsongen om man jämför med förra när ni bytte tränare och träning och det mesta? Nej, alltså för mycket vet jag inte. Det är så ser det väl ut i de flesta lag att det går runt och är mycket nya spelare och nya tränare och så det är ju inget man kan ha som ursäkt, utan nu har det gått nästan, det har gått mer än halva säsongen och vi borde ha fått ihop något bättre än vad vi har fått tycker jag. Tokladdad här idag du också. Du har 2 varningar för 15 minuter. Ja, jag tyckte de satte lite konstig nivå på matchen, måste jag säga. Vad ser du om framtiden här då? En viktig match 18 mot Skara bland annat. Det gäller ju att vinna rätt matcher nu. Ja, det är klart det är så. Vi åker ju till varje match och tror att vi ska kunna vinna. Men det är klart att där vi ligger nu så är det vissa matcher som är viktigare än andra. Bland annat den här då. Men vi har ju några kvar. Ska vi se till att ta dem istället. Du snart med, vad är det som är det viktigaste grejerna här nu då för att ni ska lyckas och klara kontraktet här nu då? Är det avsluten eller vad är det? Ja, det är klart det är en del i det, men jag tror det viktigaste är att man inte blir skraj nu eller blir rädd för att åka ur, utan att vi ser att vi har faktiskt chans att hänga kvar, och gör vi det här riktigt bra nu så har vi alla möjligheter att klara detta. Bra försvarsspel och vi är bra med i början och sen tycker jag väl att vi kunde ha fått mer utdelning. Vi kommer till fina lägen men vi bränner väl lite mycket idag. Du tycker att det är där det sitter lite grann, att ni inte får till avslutna? Ja, det känns som det. Och sen, vi kommer till fina lägen i både första och andra, men bränner väl lite redan i första halvlek. Men ett stort steg framåt är väl försvaret, tycker jag. Bytte tränare här och fått lite förluster på, lite tuffa förluster, men det verkar som det är bra go i gänget ändå. Ja, idag tycker jag att vi var riktigt revanschugna sedan förra helgen och jag tycker ändå att vi tar steg framåt, så vi får väl bara ladda om nu. Men det är klart det är surt nu så här direkt efter. Skara 18 det här då på hemmaplan här.
sponsormatch. Förhoppningsvis jättemycket folk då och ett jäkla drag och en viktig match. Absolut. Det kommer bli en riktigt viktig match, men vi börjar redan på onsdag mot Västerås borta först. Som vi får ladda ur helt enkelt, och sen får vi ta nya, för då får vi vila lite mellan där, sen är det bara ladda om till hemmamatchen igen. Den 28 december så lämnade ju tränaren Ulf Andersson Helton, och Gunnlaugur Gretarsson tog då över huvudansvaret för träningen. Hur har arbetet med laget sett ut sedan tränarbytet? Nej, alltså det gäller ju bara att jobba vidare. Det är inga drastiska förändringar i någonting. Lite grann i träningsupplägget. Vi har ju försökt få in lite mer tempo på träningarna för att få upp den orken. För att det har ju visat sig att vi inte riktigt klarar av 60 minuter. Idag tycker jag faktiskt att vi klarar det ganska bra. Så jag tycker att vi är på rätt väg där. När det gäller den träningsbiten. Sen är det ju små byten. Jag byter lite försvar och anfall. Det gjorde vi inte innan och sådana saker. Så det är små grejer vi byter på, men det är inte något stort. Nej, det har ju varit en del tuffa matcher här också. Ni har fått en hel del stryk. Om jag uttryckt mig milt här, Luge bland annat. Men har ni under tiden här kanske tränat lite hårdare också då? För att räknat att det är de här viktiga matcherna som vi ska ta med dem. Alltså Luge är en match som inte jag ens kommer ihåg längre. Den är borta i sopkorgen direkt efter matchen, kände jag bara. Det är ingenting. Det är inte värt att analysera en sån match. Såna skitmatcher gör man ju ibland. Så den matchen glömmer man ju ganska snabbt. Men träna hårdare, ja, vi har inte lagt till några extra pass så. Tjejerna har tagit lite större ansvar och på det sättet kanske träna lite hårdare. Och som sagt lite mer tempo på träningarna för att få upp orken. Och jag hoppas att vi nu under slutet av våren här kan visa att vi hör hemma i elitserien. Ja, vad säger du här om framtiden? Ja, i alla fall om 14 dagar här då, så har ni ju en superviktig match mot Skara här hemma. Definitivt, men alla våra matcher är ju superviktiga nu. Det är bara, så, sen kommer ju självklart hemmaplanen vara extra viktig, det är ju så. Skara hemma, oerhört viktig den 18, och sen kommer Kristianstad på besök också. Sen är vi Boden uppe i Boden. Så det blir riktigt, men det är fortfarande poäng att kämpa om och det ska vi bara ta. Spelare du vill plussa för då? Idag får Lina definitivt en väldigt bra plus från mig. Jobbar och sliter i försvaret. I en relativt ny position för henne i år. Men gör det väldigt, väldigt bra. Och gör säkra mål på straffen och säkra lägen när de får dem och utsida. Så att det var jättebra match för henne. Men unga tjejerna tar steg också, men inte riktigt färdiga. Nej, men det är klart att det är ju så att det finns ju några spelare som drar det största ansvaret i spelet. Det är ju de som har varit med förut. De unga får helt enkelt hänga på och försöka ta den möjlighet som visar sig helt enkelt och ta ett steg i taget. Det är klart att vi kan inte drastiskt ändra någon spelare på en månad. Det kan vi inte göra. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.